Axel Svensson igen. Och här borta finns Van den Hurk, men där var Blasevic som är på den hårda nicken från nederländaren. Ja, men just också Sargon Abraham, vad kan han hitta på? Han försöker lyfta in den mot Hossam Majers. Och här då, Karasvili med skottet, men bra räddning av Blasevic. Ja, bra tekniskt utfört av Karasvili som... Här då, undan av Mats Wenger, fastnar på Hossam Majers. Mm. Jallov fyller på här, och här kommer inlägget! Bra räddning av... Blasevic. Ja, ett grymt bra läge. Jättefint. Han håller vi igen då. Ajesh vidare till Patrik Karlsson Lagemyr och här då. Lagemyr vidare till Abraham. Men ny jätteräddning från Blasevic. Ja, ännu en gång så rullar Göteborg upp. Bollen mot Karasvili. Och vem är snabbast då? Karasvili når den snabbast. Och Karasvili kan avsluta. Men ny jätteräddning av Davor Blasevic som sen är ute och tar även returen. Mm, jättefint sätt av Karlsson Lagemyr. Ajesh sätter på. Patrik Karlsson Lagemyr springer bakom honom. Kommer till höger. Bra gjort. Ajesh lägger den till Patrik Karlsson Lagemyr. Men Blasevic är ute och räddar den där. Och undan sen också Mats Wenger. Ja, grymt bra löpning av Patrik. Ajer kliver på här. Spelar Mandy Samuel. Och här... En chans igen, men Blasevic är på den bollen. De springer nästan ihop där Varberg för sin första svenska säsong. Återkommer till det, här kommer Selmani för Varberg. Blasevic räddar. En riktigt bra räddning. Jopi sen, Vidgren tar alldeles för god tid på sig. Här kommer Selmani igen och jätteläge för Johansson. Men inte heller det blir mål. Blasevic kommer ut igen och gör sig stor. Här kommer Mabil. Mabil är snabbare än Tamimi. Även Mabil. Matchens enda målskytt och jätteräddning av Davor Blasevic. Stambovic har slitit till oss. Här kommer den bakom. Här är han stark, här är han farlig. Och Makar i ryggen och skjuter. Vilken räddning av Davor Blasevic. Han har inte rört bollen på hela matchen. Men nu gör han det. Sen var Kambo igen, spelar bra. Här spelar Östersund. Väldigt fin fotboll. Kolken ut på kanten. Hörberg skjuter. Blasevic räddar igen. Och den där räddningen är också av hög kvalitet. Sedan Kambo och Revaramin. Den där studsar in mot Kron och Kron får läge. Och Blasevic jättar och så bollen i ryggen på Mats Wenger. Och Blasevic som mittförsvar kände. Oj, tappar han bollen igen. Ja, kolket med tjus är fint och Revaramin skjuter. Och Blasevic jättar. Det ska veta det att Revaramin har aldrig gjort mål i tävlingssammanhang. Det här är riktigt. Blasevic fortsätter att göra strål. Beimo hinner in emellan. Beimo till Marcus Rosenberg. Och det är räddning Blasevic igen. Och bollen går i mål. Det är kvitterat. Hans. Nej, det är hans. Det är blåst. Djurgården vinner närkamperna. Och Kujovic tar skottet. Och det är Blasevic som räddar. Och det är hörna för Djurgården. Kusinkampen i straffområdet. Danielsson mot Fällman. Och räddning av Blasevic! Vilken magisk räddning av Blasevic! Sådana bollen flyter fram en bra fart ut mot Kevin Wright. Wright som har spelat in till Brodell på första målet. Här är Brodell igen. Brodell och Blasevic räddar var i bollen. Men har han. Victor Brodell är framme igen. Och passningsspelare är Kevin. Ja. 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 Ja, Janic jobbar hem. Tar hem jobbet. Sandberg upp mot... Elfsborg, de vill så gärna ha vila och de vill ha mål också. Men det går inte där heller för perfekt. Därför platsen vi kunde bli räddning. Djuric, nu kan han gå framåt om han vill. Walker provar med skott. Ja då. Men Blasevic vågar inte riktigt hålla bollen. Riktigt bra gjort mot Astrid Selimani. Fritt här att hitta rätt med reducering. Det är riktigt bra läge. Blasevic räddar. Och det kommer Varberg fram på ett bra sätt. Där är inspelet är bra. Bok skjuter i ribban. Han prickar ribban. Robin Bok. Och rättning sen Blasevic. Eller är det Fällman som är där gånger två? Oj vad nära reducering.